En liten inblick i hur vi tänker, vad vi tycker är viktigt i sammanhanget, tänkte jag bara förmedla. Och så får vi gå vidare i diskussionen sen. Jag heter alltså Thomas Krut. Jag arbetar som expert stadsutveckling på branschorganisationen Fastighetsägarna. Och vi organiserar som privata fastighetsägare. Finns också inom organisationen Svenska Stadskärnor. Det finns i ledningsgruppen. Så just den här frågan är någonting som är väldigt angeläget för oss och som finns med inom vårt perspektiv på ett väldigt tydligt sida, på ett tydligt sätt. Just stadsutveckling, om vi ska ta det, är en prioriterad fråga inom vår organisation, Fastighetsägarna. För den liksom lägger basen för allt vi gör. Får jag bara fråga? Ja. Kommer vi få något resultat av det här, eller ska jag sätta mig ner och skriva som en dåre? Jag misstänker att vi har bilderna eller filmen där. Allt är filmat. Vi dokumenterar. Vi dokumenterar. Det lägger ut. Ja, så det blir utlagt i alla fall. Ja, okej. Ja, det är ingen fara. Så att, vad jag tänkte bara ta ett par minuter, några minuter om, det är vikten för oss som kulturen, konsten och design i de urbana miljöerna. Så det blir som sagt ingen djupare analys. Men vi inom vårt arbete så lyfter vi ju fram kulturen som oerhört betydelsefull. Kulturen är ju viktig när vi skapar attraktiva mötesplatser, attraktiva städer. Idag har vi ju både en forskning som belyser detta. Forskningen ger oss mätetal som faktiskt kan lägga ganska kortlägga ganska så tydligt vad som styr de här bitarna. Men även våra analyser som vi jobbar med så lyfts kulturen fram på ett väldigt tydligt sätt. Och vår bit är givetvis kopplingen till en fungerande fastighetsmarknad. Och vi nämnde det här med hållbar stadsutveckling och den har vi. Och vi ser väl att just konsten, designen och de begreppen har en tydlig koppling till hållbar stadsutveckling. Och då både till det ekonomiska miljö och det sociala perspektivet i och med att vi talar om helhetsbegreppet, staden eller mötesplatsen. Så det här är lite spännande att tala om kulturen ur ett fastighetsperspektiv och det kanske inte så där man har gjort så där väldigt länge. Det märker jag när jag är ute och pratar i de här frågorna. Man kanske är mest lite av förvåning över att vi pratar om just kulturen. Att vi har siffror, vi har analyser på de bitarna. Ibland kan jag säga faktiskt, om man ska spetsa till, så möts vi lite motstånd med lite reaktioner på. För man är väl inte riktigt vana att vi pratar som bärare av de här värdena. Att lyfter fram de här bitarna. Och de som står för reaktionerna är många gånger kulturutövarna själva, faktiskt. Där vi får argumentation mot oss. Men så att vi märker det att många tycker att vi är inne och tassar på andras jaktmarker och att det är lite känsligt, men det är lite spännande. Det kittlar ju också givetvis när vi gör detta. Vi måste liksom bryta de här strukturella motstånden. Vi måste bryta nya marker, så att säga. Men vi är ju inte ute i de här diskussionerna för att vi ska producera konst, design och kultur, så att säga. Men fastighetsägarna har ju husen och i husen ska vi bedriva verksamheterna. Så vad vi jobbar med är att skapa förutsättningarna för kultur, konst och design. Och det tycker jag är viktigt. Och då talar vi både om i och utanför husen. För när vi jobbar med de här frågorna så tittar vi på staden som en upplevelsearena. Det är ju här allting ska hända. Vi ska mötas utav intrycken. Det finns väldigt många goda exempel där fastighetsägare är aktiva. Inte minst i kulturbitar som konst och sådana här bitar. Inte bara att bygga hus för kulturen. När man faktiskt investerar i konst. Man har gjort det på ett väldigt förnämligt sätt i Växjö. Man är väldigt duktig i Borås också faktiskt, där fastighetsägarna är engagerade och tittar hur staden, hur deras roll är ur ett urbant perspektiv. När man tittar på var lägger vi verksamheterna
hur skapar vi flödena så att vi knyter upp de olika funktionerna, handel, kultur, service och så vidare, så att vi får allting stärkt. Så då blir ju kulturen en naturlig del i den biten. Så i Borås tycker jag att man är duktiga. Så att vi har väl en stor insikt som samhällsbyggare, och vi har ju också en tradition i att investera i bestående värden. Och bestående värden är ju kulturen och konsten också på ett väldigt tydligt sätt. För det gör ju också att människor vill vistas på platsen, att vi trivs. Så vi ser att det är naturligt att vi jobbar med de här frågorna. Men vi har ju inte alltid vanan och kunskapen för de här frågorna. Därför är det viktigt att vi samverkar i de här frågorna. Så att det här perspektivet är viktigt, att vi har de här diskussionerna. Ni hör att andra översätter här under tiden. Det är ju alldeles lysande. Klipper man de här texterna längst ner när man pratar. Det var mina få tankar så här, så fortsätter vi diskussionen strax. Ja. Tack. Thank you, Thomas. And next up is...